När du skapar ett inlägg så kan du gärna lägga till lite bilder eller du kanske vill dela en film med dina läsare eller en länk med något intressant som du har läst. Det du gör är att du skapar ett inlägg som vanligt och döper det till exempel då till friluftsdagen. Så skriver du där du vill ha sagt. När du skriver den texten du vill ha med så klickar du här uppe på lägg till media. Och så här dyker de bilderna upp som du redan har publicerat på bloggen eller laddat upp till bloggen. Men om jag klickar på ladda upp filer, klickar på välj. Och sen får jag då välja var det är jag har sparat den här bilden. Om den ligger på mitt skrivbord, om den ligger i hämtade filer eller var den nu är för någonstans. Min finns i hämtade filer. Och sen så väljer jag den bilden som jag har tänkt mig ska finnas i mitt blogginlägg. Den laddas upp. Och när jag är nöjd, om jag kanske vill döpa den till någonting, annars så infogar jag den. Och så dyker den upp i bloggen. Jag fortsätter att skriva, lägger till de kategorier jag vill. Och när jag är nöjd så klickar jag på förhandsgranska eller publicera beroende på vad som passar. Det kan ju vara så att du har spelat in en rolig film som du vill dela med dina läsare. Och man kan ju dela en film bara via en länk. Det är alltid okej enligt upphovsrätten. Men om det är din egen film eller en film som det har getts tillåtelse att dela inbäddet så kan man få den att dyka upp som en liten speciell ruta. Jag skriver någonting, en film jag vill visa. Jag klickar på exempelvis om jag hittat den på YouTube. Så klickar jag på den här som heter dela och sen bädda in. Och då får jag fram en länk här. Jag kopierar den. Går tillbaka till mitt blogginlägg och trycker på text istället för visuell. Och då kan jag alltså då kopiera in den här. Och sedan gå tillbaka till visuell och fortsätta skriva. Och då kommer den här att dyka upp som en spelruta i din blogg. Om du vill dela en länk exempelvis. Kolla planeringen på It's Learning. Om det är någonting som man vill dela med föräldrarna. Jag klickar här. Länk. Kopierar den. Går tillbaka och så kan jag ju då markera ett slörning här. Går upp till den här som ser ut som en länk. Klistrar in den adressen som jag vill att de ska komma till då, så att säga. Och här kan jag ju då skriva in titeln om jag inte har markerat i texten vad det är jag vill ska vara en länk. Så kan jag så skriva in här titeln på den. Och här klickar jag. Då får jag upp. Kommer läsaren och få upp den i ett nytt fönster. Och då blev det här som ni ser blott en länk. När jag är nöjd med mitt inlägg, mina bilder eller film eller vad det är, så klickar jag på publicera. Och då ser ni här att bilden finns med i inlägget. Min film är med inbäddad så personen som läser kan klicka på play direkt här. Och här finns en länk som man kan följa då i det här fallet till skolans plattform.